Morgonklippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyan, Exentus biluthyrning och Luleå Hamn. Ja, Thomas, match efter uppehåll i lördags mot Djurgården. Hur ser du tillbaka på den matchen? Vi började dåligt, en dålig första period och de fick initiativet. Sen tycker jag kom vi tillbaka och gjorde en helt okej andra period. Och sen tredje perioden tappade vi till 1-4 men kom tillbaka i slutändan och gjorde det bra. Vad säger du om den styrkan att vända och ändå få med sig poäng i det läge där vi låg under 1-4? Ja, men det är bra. Sen studsade det ju rätt naturligtvis. Vi hade väl haft lite oflytt tidigare men vi gjorde ett bra jobb i powerplay. Och det räckte. Sen hade vi bra lägen att avgöra också. Men ja, det blev en poäng. Vi får ta oss vidare och se till att göra saker och ting bättre nu på torsdag. Det blir dubbelmöte mot Rögle. Vad tänker du kring motståndet? Ja, det är ett bra lag vi möter. De har ju bort lite folk på OS men ändå ett bra lag och vi måste upp på full kapacitet för att rubba dem och framförallt prestera bättre i spelet utan puck.